på er allesammans! Hjärtligt välkommen ska just du vara till en helt ny skön video härifrån Norrköping. Är du glad lille? Ja. Har pappa blivit riven? Vart är riven en jävla hund i Danmark? Helvete, det var inte kul alls kan jag säga. Men i alla fall, nu ska vi åka och handla lite frukost. Det är iskallt ute, det isar, man kan inte prata. Lillan har sovit riktigt bra i natt. Så nu ska vi åka och hämta ut ett paket också efter vi har handlat lite frukost. Det är nämligen så att jag har ett samarbete med Shark Gaming. Så jag kommer visa upp lite nya saker och jag kommer även hålla en asskön tävling på TikTok. Där man kan tävla om en dator. En speldator som man kan ha jävligt roligt med. Kan säga så här. Ser det ut som en riktig byggarbetsplats. Det där huset var riktigt jävla mäktigt. Tyckte du det huset var fint lille? Tyckte du det? Kom då. Det huset som står där. Oj, kommer du? Nej, så där vi ska hoppa in i bilen nu här. Och sen ska vi fixa lite frukost. Så kommer det bli riktigt jävla gott. Sen får ni följa med på en liten dag. Jag tänkte lägga upp på Instagram också där jag svarar på lite nya frågor. Jag menar, i Exxon PH Spoiler hade ju lagt ut nu att jag och Linnea hade träffats i Köpenhamn. Vilket är helt jävla ologiskt. Det är så jävla kul. Varenda jävla sån här sida som har med gossip och sånt att göra. De tror bara att de kan posta vad som helst. Och sen ska man en annan få ta kritik hela tiden. Helt jävla osannolikt. Men vi hoppar in i bilen nu. Och sen så kör vi. Hey ho, let's go! Där framme på ICA Djura där vi ska hämta ut paketet. Lille, mår du bra idag? Ja. Ja. Är det jobbigt att gå i moonboot? Sen ska vi gå på månen. Fan vad gött. Nej men Lille såg faktiskt riktigt jävla bra i natt. Jag också. Slocknade direkt. Ja. Vad är det? Vad är det här för något? Jag vet en frisörsalong tror jag. I trafikskola står det med stora bokstäver då. Och köpa lite mat och sen ska vi hämta ut paketet. Och sen jävla blir det unboxing när vi kommer hem. Vad säger du? Det är kallt ja. Det ser blir i kyla. Ena dagen är det 10 plus i Sverige. Andra dagen kan man gå runt i shorts. Och andra dagen så måste man ligga på en attaktisk jävla isblock som en isbjörn. En jävla bra mixblandning. Limpa. Kasta in. Lille bara står och pekar vad vi ska. Vad ska vi ha mer? Ost? Vi har ost. Då får ni följa med på en liten shopping. Vad ska vi äta? Vill du ha skinka? Vill du ha skinka? Ska vi ta rök och mer skinka? Ja. Vi tar en sån. Den gillar ju du. Och sen ost va? Ja? Ja, jag gillar också det. Ja. Kom då lille. Vi går häråt. Ja, pappa med. Vad ska vi mer ha? Ska du vilja ha korv? Eller köttbullar? Ja, ta fram köttbullar då. Duktig du är. Vilka köttbullar ska du ha då? Nej, inte ta en sån, inte sån där stor påse lille. Ta en sån här liten. Du äter inte upp så här många. Lillen ska dunka på en 2 kilos påse då. Då blir det fina problem. Ta en sån. Ta en sån då. Ja, ta en sån. Ja, bra. Då lägger du den i vagnen. Nej, och du tycker det är bara de du äter. Lägg dem då. Vad vill du mer ha? Om du får välja fritt lille, vad vill du mer ha? Yoghurt? Vad för yoghurt? Välj då. Ta den då. Nej, ja men ta den. Så jag dricker yoghurt. Åh, duktig du är. Oj. Det här smakar yoghurt. Ja det gör det. Lägger du den här i då? Oj, vad vill du mer ha då? Mjölk måste vi ha och fil måste vi ha va? Det måste vi ha. Pappa måste ju få i sig bra grejer också. När pappa har varit i Danmark och på att höjta. Måste pappa ha havregryn va? En sån? Ja vi ska köpa och dricka. Vill du ha någon juice? Ja. Vad vill du ha för juice då? Jag vad är det för juice du vill ha då? Nej nu. En sån tycker du om lille? Smoothie, sån kan du ta. Smoothie. Inte grön juice kan du för fan inte dricka, du blir sjuk av. Lillen tar upp en sån här detoxjuice, det hade inte hon fått in så det kan jag säga direkt. Så är jag lite. Det är jättebra. Nu har handlat lite där. Nu ska pappa få välja lite varor också, annars blir det stora problem. Han får dricka smoothie om dagarna. Lille, lille. Är du nöjd med handlingarna? Ja. Vad har du fått då? Celsius, Sitting Bull, våtservetter, knäckebröd, Caprison. Ha en god utbyt. Det har varit jättebra va? Ja, nu ska vi hämta ett paket sen när det är dags att åka hem igen. Måste åka förbi i Hemköp med då. Fast det givetvis inga båt, eller inga, ja, båtservetter fanns det. Men det fanns givetvis ingen av hennes favoritvälling. Då är det ett katastrof. Och jag vet att hon inte kanske ska dricka välling. Men hon älskar välling. Vill man dricka välling så får man dricka välling. Eller lille? Handen upp på vällingen. Vad kör vi då lille? Kom då. Jag älskar stussel. Ja, de där är jättegoda är de. Jag kan säga så här.
Det här är bland det jobbigaste jag har gjort, alla påsar och skit. Sen ska man få in allting själv också, det här är ett jävla helvete. Sådär, den här videon har också ett betalt samarbete med, vad heter det, Shark Gaming. Jag har fått hem lite nya produkter på Shark Gaming till exempel. En helt spirras ny skön dataskärm. Eftersom jag har börjat streama så har jag två riktigt jävla goda skärmar att kolla på. Och jag har även beställt hem eller fått en helt ny spellaptop. Som jag kommer kunna ha med mig när jag åker omkring. Och för att kunna redigera vloggar och kunna streama och ja, kunna hålla er uppdaterade. Och jag behövde ju även ett sånt jävla nytt gött headset. Så det här headsetet är det som jag använt det senaste 1,5 året. Vilket jag tycker är fantastiskt. Det är trådlöst, väldigt bra förbindelser via datorn och tråden. Så man kan glida omkring. Jag kan nästan gå upp i trapphuset och hämta posten. Nu vill man ju aldrig i och för sig hämta posten. Men det är en annan femma. Men jag tänkte köra en liten snabb unboxing på skärmen och på laptopen. Så får ni följa med på det. Jag håller på att packa upp resten av datorn. Woo! Vad gör du, lille sovran? Ja. Och får väcka den där fan nu. Ska väcka honom då? Hallå? Hallå! Hallå! Sådär. Nej, han är naken. Aj, aj, aj. Nu blir det så här serierat på filmen. Nej, det där är inte bra alls. Det där är inte bra alls. Woom! Skärm från Shark Gaming. Zzzm. Skärm från Shark Gaming. Zzzm. Laptop med nya från Shark Gaming. Perfekt. Jag kommer kunna åka omkring. Slå mig igen här som ser vi ett god Shark Gaming logga här. Så hela kittet är från Shark Gaming. Tack till Shark Gaming för att ni är dagens sponsor i den här underbara sköna videon som vi bara kickar igång en underbar måndag med. Och det är så här att jag ställer Chloes rum. När man ställer Chloes rum så ser det ändå ut så här. Jag fattar inte varför. Men det vi ska göra idag, jag ska i alla fall dra och träna och sen ska jag vilja käka fläskfilé tror jag. Jag vet inte. Vad säger du, lille? Vad ska alltid jag akta mig? Jag ska bara köpa Barbie. Ska du köpa Barbie? Ja. Ja, nu ska jag köpa någon jävla Barbie också. Men det är som vanligt. Lille! Lille! Jag och Lille håller på att dunka ihop lite fläskfilé och pasta nu. Och det har varit så jävla stolt över gaminghörnan. Så kolla, det är det här, the magical happen. Här flyttar man över skärmen. Twitch screen, put it over here. It's gonna be a very nice decision. Nej, men riktigt nice. Twitch har blivit så jävla roligt att komma igång i. Bara sitta och tjåka och snacka så jävla mycket goja. Glöm inte att snart är det alla hjärtans dag. Det kommer komma en rabattkod på att beställa memo. Jag vet att det är några memo som jag inte hunnit skicka ut. Jag har haft extremt många memo som skickar. Du vet att så här jävla mycket memo som jag skickar ibland gör att jag blir extremt jävla muntor. Men riktigt jävla kul. Och det kommer komma en massa nya happenings på Twitch snart. Jag är jättetacksam för alla som kollar. Det är riktigt kul att sitta och spela lite på kvällarna. Lillen är riktigt tacksam för det också. Hon flyger omkring. Så nu ska vi få i oss lite mat i magen. Sen jävla ska vi gå ut. Det finns ett gammalt källarförråd som ska brytas upp. Där inne finns det sjukt mycket gamla mackor till Skagen tydligen. Som har legat väldigt, väldigt länge. Och jag vet att de kommer pyra. Och de kommer få mig att tänka. Och de kommer få mina ögon att blänka. Och fy fan, häktade jävla dag. Men nu ska jag sitta och klippa ihop den här videon. För sen har jag ett litet samtal med min manager. Och det kommer komma lite info på Twitch. Men jag vill bara säga tusen tack för att ni kollar på den här videon. Tryck gärna tummen upp. Lägg en fet kommentar. Så ses vi och hörs i nästa video. Hej ho! Let's go!